Alltså det känns som att min penis blev så mycket, mycket mindre nu. Det roligaste med hummer är att vi ska åka och tanka. Jag tänker att vi ska testa en riktig douchebag-parkering. Vad fan var det där för något? Såg du? Välkommen till en ny video. Idag så befinner vi oss på Rego Racing. Och han har köpt det dummaste man kan köpa. Och sen så tänker ni att det dummaste och sen drar ni lite längre. Han har köpt en jävla hummer. Alltså, Ricky, hur fan gick tankegångarna när du köpte den här bilen? Ja, tänkte väl inte så mycket, jag bara köpte den. det var ingen eftertanke alls? Nej, det är snart vinter, då behöver man ha någon bra. Alltså, den är ju bra. Jag har ju fått en polare, han frågade så här. Fan, Linus, jag funderar på att köpa en Hummer för något år sedan. Och jag bara tvärsågar, men är du helt efterbliven? Värdelösa bilar, de är stora, de drar mycket, kvaliteten är sådär. Har jag haft rätt i det eller alltså, ska jag ändra uppfattningen? Det är klart att den drar mycket soppa. Det är ju en 6 liters V8 och en stor tung bil. Den är inte direkt strömlinjeformad heller. Så det är klart att den det är som en jävla skokartong. Mycket. Ja, så är det. Och sen de här offroadhjulen som är 37 tum. Det är klart att det blir lite mer. Det blir lite mer att vrida runt. Ja. Ja, så är det ju. Men du, alltså, du tycker att det är en bra idé för oss att ut och prova den här bilen idag? Ja, såklart. Nu är det ju ingen snö i sig, men det är ändå. Det hade varit kul. Muddra loss lite. Men du, de här däcken då, 37 tummarna, de hade du liggandes? Ja, de där har suttit på en Jeep Wrangler som vi pratade om. Ja, just det. Den var ju också, då var de ju ännu större, eller man upplever dem ju ja. Större. Den här bilen är ju bra mycket större än vad en Wrangler är. Ja, det är den. Den är lite maffigare. Den är ju betydligt tyngre med, den väger 3,5 ton. Så det är precis. Men de är B-kortsreggade i alla fall? Ja, den här är B-kortsreggade. De flesta är på 3900 kilo och då är det C-kort. Ajajaj. Men den här så att jag kommer inte bli, jag kan inte torska nu då? Nej, men du får ju se upp när de här John. Det blir lite överlöst. Ja, John. Nej. Alltså jävla stabbig alltså. Men du, vad är det vi ska tänka på och vad är det vi inte ska tänka på? Tänkte jag säga. Ja, tänka på, det är väl bara åka. Det är som en vanlig bil. Alltså, den drar ju ganska mycket bränsle, det är väl det. Men, ta lite mer plats. Om du ska parkera, om du ska in på små, trånga utrymmen såklart. Ja just det, det måste vi göra, John. Vi måste hitta en tight parkering och se om vi kommer ut. Men annars är det ju liksom, ja, du får ju kolla höjden med. Den är strax över 2 meter. Men man kommer in på de flesta ställen tror jag. Ja, 2 meter. Ja. Men det är ändå det här är ju en bra bil för mig, tänker jag. Det här, ja, såklart. Det har ju baksäte, det kommer ju tjejerna sitta som små kungar. Och inför vintern är det perfekt. Det är bra om man kör igång. Ja, det är det. För det är det värsta när man kör låga bilar på vintern. Det är att när det blir såna jävla snökokor som ett stenhårda. De bara dodunk! Man plockar ju med sig frontläpp och skit. Ja, det behöver inte vara det för frontläpp och sånt. Nej, med viltolyckor och sånt här då. Det är liksom, man sitter ganska skyddad ändå. Ja, det blir nog mer synd om djuret än dig. För du har ju en hel framvagnsbalk här. Så den är ganska massiv den där. Så om jag skulle få för mig, jag säger bara om. Om jag skulle få för mig att köra en smash and grab och sen ställer jag tillbaka bilen här. Då kommer inte jag se någonting för det blir inte ett märke på den här. Precis. Det är ingen som misstänker någonting. Du litar på oss nu? Ja, ja. Det är bara bak. Ricky litar på oss. Du, nu är det fan dags. Nu hoppar vi in i biljäveln. Kom nu John, nu drar vi. Woho! Hummer! Fan, jag ska upp i bilen också. Hum! Du, nu ska vi backa ut det här skrället. Jävlar vad stor den känns. Alltså det känns som att min penis blev så mycket, mycket mindre nu. Eller större. Fast det känns ändå som att jag kompenserar för någonting. Jag ska slänga upp en jävla lampjävel. Jag hade ju en Jeep Wrangler. Den såg ut så här. Och den hade ju samma det här ljudet från muddersarna. Den här har ju 37 tums mudders. Medan jag hade bara 35. Jag är så jävla taggad på att ha en offroad-bil igen. Och speciellt på vintern känner jag att då sportbil på sommaren, offroad-bil på vintern. Wow! Man blir ju sjösjuk för fan. Vilket jävla slagskepp! Fy fan! Känns som att det går asfort, det går i 50. Jag kan knappt hålla mig på vägen. Nej, inte riktigt så illa. Nu kommer Ricky, de kommer hälsa på Ricky varje gång de ser den. Oj, det är han som hälsade. Oj, nu. Jag såg en backe som vi ska åka upp. Oj, så. Easy peasy. Och det var inte ens att vi behövde, vi förstörde ju inte ens något. Vi bara åkte lite i gruset. Så det var lugnt. Du, det var ingen match. Kolla det här guppet då.
Jävlar vilket hopp det var. Jag trodde det skulle vara lite. Jag förväntade mig att det skulle vara lugnt. Och jävlar, jag blev livrädd. Kände du eller? Wow! Det var ju för fan värre än Gröna Lund för fan. Jag trodde det bara var en liten kant. Jag skulle bara busa lite. Fan vad roligt. Jag vill bara åka offroad med den här alltså. Något sånt där då kanske. Fy fan, vilken bulka alltså. Nu har vi käkat lite. Vi har lite tight John, så att, kan du hålla dig under 20 minuter så får du gå in och leka en stund. Du har ju tjatat så jävligt. Nej, jag orkar inte. Nu är vi inte klart. Hopp in i bil fan. Det roligaste med hummer är att vi ska åka och tanka. Jag måste tanka bara för att ha tankat en hummer. Du, tanklocket är på den här sidan. Fan också. Det ska jävla oflyta hela tiden. Skit också. Men vad fan, det brukar ju sitta en pil. Det här blev jag sur för. Nu ska vi tanka hummen igen. Jävla skit. Vad ska jag då? Ut ska jag. Kolla, får man en sån här liten nyckel med? Nu ska vi se. Hemliga Harry, vet du. Nu jävlar. Ska vi se vad soppan kostar nu då? 18,34. Det är tur vi inte kör R6, för då hade det varit 20 spänn. Vi klarar oss på... Visst fan är det? Det är väl bensin? Alltså jag blir så osäker. Nej, men det är... Min värsta fasa, John, det är att man tankar fel i en bil. Och speciellt min värsta fasa gånger 1000, det är att tanka fel i en lånad bil. Det är klart fan, det han sa ju, V8, men fan. Alltså vilka jävla hjul. Så, 400 spänn, färdigt. Ja, 360, det är lagom. Då kan vi åka och kolla fullmutter. Vilket söt lite nyckel. Du, in i bil fan. Tu. Nu har vi tankat. Och syntes då på mätaren? Nej, knappt någonting. Jaja, nu har vi bara tankat. Nu kan vi hålla fullt. I 8 mil. Nu ska vi in här. John, här ska vi komma in. Ricky sa att... Du får ju kolla höjden med. Den är strax över 2 meter. Ja. Nu blev de imponerade va? Nu är vi inne in the parking garage här alltså. Nu ska vi hitta en parkering som är tillräckligt stor för oss. Där ska vi ta oss in. Då får vi alltså göra lite så här. Stackars bilar alltså. Det är ju inte så farligt. Det känns värre tror jag. Vi går ut och kollar. Alltså visst är den stor, men den är ju liksom inte obehagligt stor. Eller jo, nu stod ju inte de särskilt tätt. Kolla, om man ser på rutan. Ja visst, jag står lite snett, men... Minsta bilen. Ja, men här ser vi klart och tydligt att den är lite större än genomsnittet. Nu står vi ändå och följer den där rutan. Och då överskrider vi ungefär en halv däcksbredd på den här sidan. Så, alltså, kolla, John. Kolla här bortifrån. Stor... Vad hände där? Jävlar vilken skillnad. Nu förstår man hur stor den är. Man har en hummer för att vara dryg. Jävla dryg Ricke vet du. John, jag tänker att vi ska testa en riktig douchebag-parkering. För det känns som att har man en sån här bil, då är man lite douchebag. Så jag tänker att vi bara gör så här liksom. Det här är någonting. Det här är en douchebag-parkering på riktigt ju. Har man hummer, då får man parkera så här. Vet du vad, nu sitter jag och får dåligt samvete här. Nu har vi skrattat åt den här Kian som stod bredvid för att den var... Och sen kommer den familjen ut, mamma och dotter. Då känner jag mig elak. Så om ni ser det här, det var inte meningen. Det var bara roligt att det var så sjukt stor skillnad. Eran bil var jättefin. Så, nu kan vi duscha vidare.
Motorvägskörning. 3 av 5 toasters. Inget mer. Det är okej, men det är inte skönt. Det låter illa, men det finns effekt. Men om man trycker på, då drar det för mycket sås. Så det finns ingen effekt. För det har man inte råd med. 19 spänn lite. En grej som jag tycker är skitkul när ni gör, det är när ni lägger sköna kommentarer, ni gillar videos och ni är engagerade och allt sånt där. Det ger så jävla mycket mer för kanalen. Åh jävlar! Helvete! Jävlar i helvete! Vad fan var det där för något? Såg du? Vad i helvete körde vi på för något? Men vad fan! John, kom! Hur i helvete går det här till? Vad i helvete? Kolla! Shit, undrar om den lever. Hallå, kompis! Ring ambulans! Ring ambulans, han andas inte! 1, 2, 3, 4, 5, 6. We're losing him! Jag har krockat med en humme! Why? Why? Oj, oj, hej, hej. Det är lugnt. Heter det såhär safety? Jo! Ja, vem fan skulle kunna tro att vi skulle krocka med en hummer? Men, ja, shit happens when you party naked, som man brukar säga. Du, vet du vad? Tack snälla för att ni har tittat på den här videon. Det här var det dummaste vi har gjort. Vilken briljant idé! John, du och jag, vi är fan såna jävla genier. Men vet du vad? Nu ska vi inte orda mer om det här. Nu ska vi åka lämna tillbaka den här förbannade hummern. Och den här hummern, den ska ingen äta. För den har vi lekt alldeles för mycket med nu. Men stanna kvar, för det kommer en musikvideo. Med den här lilla killen! Ha det så bra! Gilla videon också för helvete och prenumerera och allt sånt där. Vi hörs sen! Häppar upp! I hit record a drop, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne, Perrier, finish friends on my face. Looking like I'm from the D, D's no Cartiers. Pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a peep, bro. Håller